Hej, nu är vi tillbaka här på Globalist TV igen. Här vi kör en liten sändning här. Och innan jag säger något mer så får vi glädjande konstatera att YouTube har satt upp TV:s grejer igen på så att det finns tillgängligt. Mycket trevligt får vi väl säga. De kommer väl, om vi, som vi har pratat här, vi gissar att de kommer fortsätta köra på Vimeo i alla fall, så ha som backup då ifall vad som händer. Det kan vi bara spekulera i, men i alla fall jättekul att det har kommit på plats igen. Gällande Sörmland så ska de nu göra en kartläggning på hur många salafister som rör sig i vårt sörmländska rike här, och det kan man ju välkomna verkligen. Jag kan ju tycka kanske lite personligen då att det hade man kanske kunnat gjort för länge sedan med tanke på hur det är och så vidare, men bättre sent än aldrig. De här salafisterna, det är ju lite läskiga typer, för att de går verkligen den här islamska vägen, den dåliga delen av islams vägen, och då i och med att de förespråkar sharia-lagar och så vidare, de går lite undercover, kartlägger då vad människor gör, vad deras tjejer gör och så vidare och så vidare, så att de inte gör något snedsteg. Och som jag sa, de är för det här med sharia-lagar, och de kör ju hela racet det här då, som islam, med att de ser ju att vi är de kristna, och de kristna ska man ju göra sig av med, vi är de otrogna, ja, helt enkelt döda då, så att säga. Så att med den agendan så välkomnar man att de nu ska kartlägga de här salafisterna, vad det finns då i Sörmland, det ska de behöva göra hela Sverige då, men det vet jag inte, jag kan bara hänvisa till vad det stod i våran lilla lokaltidning här då. Och kan vi nämna det också återigen att man ska behöva göra det i alla sändningar också här. Men det är ju den här vänster åsiktskorridoren då, att nu pratar vi om islam här. Sen finns det naturligtvis goda människor inom islam också, så man ska inte dra alla över en kam. Men sånt där skulle man inte behöva säga egentligen. Men tyvärr, den åsiktskorridor som vi har idag, så måste man ju nästan alltid linda in det lite i bomull när man säger någonting. För att det får inte vara för skarpt läge, för då sticker det i ögonen då på framförallt vänsterfolket. Jo, det är nämligen så att det är ett ämne som jag har tänkt på ett tag. För att jag är förvånad att Sveriges televisionsredaktion tillät programmet Uppdrag granskning att köra sexualbrottsstatistiken på de senaste 5 åren. Och det här spelades in och sändes 2018. Och överrepresentationen i vanliga våldtäkter är 58%. Jag kan klippa in en snutt ifrån just Uppdrag granskningssändning där, så kan ni få se. Och närmare 60% är födda utomlands. Tittar man bara på överfallsvåldtäkter, där offer och gärningsman inte känner varandra, så är siffran ännu högre. Drygt 8 av 10 dömda gärningsmän är födda i ett annat land. 40% av dessa har varit här 1 år eller mindre. Varför det är så vet ingen idag. Vår kartläggning visar att över hälften av de dömda gärningsmännen är födda utanför Europa. 427 av 843. För överfallsvåldtäkter, 97 av 129. Och gruppvåldtäkter, 70 av 94. Ja, då fick ni se lite fakta eller källa på det jag pratar om är faktiskt sant. Och det är faktiskt som sagt fascinerande att SVT har gått ut med det här. Pluspoäng till dem faktiskt. Jag är ofta kritisk till SVT annars. Och så kommer vänstersidan då. Ja, men svenskar begår också brott. Och för min del personligen, så jag räknar alltid med svenskar som en del av statistiken, 100% statistiken. För att svenskar skulle vara felfria, det finns ju inte. Och det är fakta det också. Men de är ju minoritet i den här statistiken, och jag vill belysa majoriteten för att få bort så mycket av problemen som möjligt. Och det, ett sätt är ju att utvisa utländska våldtäktsmän. Då belastar de inte samhället. Det behöver inte offren möta sina gärningsmän på gatan.
när de är fria igen och så vidare. Det ökar bara tryggheten. Det är bara viktigt att belysa. Men då kommer jag åt till det här med att då är jag rasist för att jag pratar om det. Men det handlar inte om att deras hudfärg. Jag bara ställer relevanta frågor. Är det kulturkrockar eller är det värderingar? Varför är de överrepresenterade? Ett annat område som vi ska prata om nu är nämligen Pride. Det är också känsligt att prata om. Jag kan tänka mig att bara att man lägger upp rubriken på den här videon. Salafister. Sexualbrottsstatistiken. Pride. Onda ögon från vänstersidan. Och vad ska de prata om nu? Det är mina skattepengar som går till det här projektet. Och jag har inga problem att homosexuella sprider kärlek. Eller hbtq-människor överhuvudtaget sprider kärlek i det här tåget. Det är en fin tanke. Men det finns baksidor med det här också som jag reagerar på. Liksom det här med väldigt extrema utstyrsla med lack och läder. Och sen har jag sett klipp på nätet där det är barn som är typ nakna och dansar bland vuxna människor. Och det är, barn ska inte beblandas i det här. Och det här spektaklet går liksom genom Stockholm och... Det är så många som ser det här. Det blir för extremt. Vad man gör i sängkammaren, det har ingen med att göra. Det kan man ju liksom göra där. Det är det att jag vill att det ska vara så effektivt som möjligt. Att man gör det på ett bra sätt så att det gynnar konceptet. Så att det blir pajas och spektakel. Och när man pratar om det här tåget, det är oroväckande. Det här säger jag för att jag bryr mig om hbtq-människorna, vad de är okunniga när det gäller fakta om saker och ting. Nu i Stockholm Pride så finns det en bild som cirkulerar på nätet där det är en tjej som går med plakat där det står Allahu Akbar, Gud är stor eller Gud är störst. Inom islam så har homosexuella inte särskilt stort värde. De hängs, de bränns, de stenas till döds, de kastas ut från hustak. Jag har sett bilder på det, alltså rörliga bilder på det också. Det är obehagligt, och när man tar med en sån skylt och försvarar den delen av en sån religion som är emot det de är för, alltså det blir sånt. Det blir så dubbelt. Jag vill bara att de ska förstå vad som kan hända. Om, som vi pratade om tidigare, den extrema islamismen kommer in i Sverige och får fotfäste, då ryker homosexuella, och det vill inte jag. För mig känns det bara... Det är mycket kärlek, mycket känslor, inte så mycket fakta. Man bara ångar på och tror att det ska bli bra ändå. Man måste stå med båda fötterna på jorden för att vara med på det här och förstå vad det här innebär egentligen. Jo, när vi pratar om det här med Pride-tåg, man kan ju säga så här också att visst, de kan ha sina Pride-tåg och så vidare. Jag har inga problem med det. Grejen är den att det känns så extremt bara ur ett vänsterperspektiv att ha det här, för att om man då ska ha de här Pride-tågen, hbtq-personer, homosexualitet och så vidare, då kan man ju i nästa steg heterosexuella också säga att de vill ha en skattefinansierad parad för sig då, och så vidare. Så att man kan ju driva det här hur långt som helst då, med de här åsiktskorridorerna, att folk ska ha sina spektakel då, till höger och vänster om både det ena och det andra. Så att i den bemärkelsen är jag väl lite kritisk till det här Pride-tåget. Men återigen, observera nu att nu skiljer jag på Pride-tåg och homosexuella personer. Jag har inga problem med homosexuella personer, hbtq-personer. Vill de köra det racet så fine för mig. Jag pratar om Pride-tåget, konceptet Pride-tåget. Jag vill verkligen betona det så att jag inte får några sådana här påhopp bara för att jag uttrycker mig dumt. Ja, jag ville bara säga det.